Hej hej, välkomna tillbaka till min kanal här på YouTube. Titta här, vi kör lite Overwatch idag, den här fina måndag. En härlig måndag, det är fan, det är Mystery Heroes idag. Och då vet man inte riktigt vad man får. Jag fick en liten gris nu, jag fick en liten Roadhog. Så fin. Den här klykan han har där bak, det går inte av för hacker alltså. Så varje gång man dör så får man en ny karaktär och det är helt random vilken man får. Så det är ingen som har valt sina. Vi fick Monkeyman, Genji, Tracer, Pharah och Zarya. Och de andra vet vi inte vad de har för någonting. Vi får se. De är här i alla fall. Vi kan gå och säga hej åt dem här för de brukar stå här. Tjena, här står det mig. Okej, okay, hej. Hej, hej! Hejsan! Hej, hej! Hälsa då! Hej, hej, hej! Nej, okej. Okay. Monkeyman vill också hälsa. Det här är ett bra sätt för att kunna träna upp sina förmågor på karaktärerna, om man säger. Och jag är inte så jättebra på Roadhog, vi får se hur det går. Group up, jajamän, det kan vi göra. Så jag är själv idag, för övrigt, det kanske ni har märkt. Men det ska nog gå bra ändå. Jag har en Kim som är jättelångt borta från mig nu. Hon, jag ska se. Hon reste bort till, shit, det kom in någon här. Det är mig, nej, nej. Nej, dricka! Fort, fort! Mat! Samma! Där! Fan också! Kim åkte bort till sina föräldrar och hälsa på över helgen. Så jag spelar in det här på en fredag. Nej, jag var jättedålig. Vem blir jag nu då? Winston! My man! Winston, my boy! My monkey man! Excuse me for dropping in. Jag gillar han. Han är fin. Vi ska bara hoppa in här. Den där mejen är riktigt otroligt dryg. Jag bara träffade den en gång, men jag gillar den inte för fem öre. Nu kom det lite mur där. Kanske kommer runt här, vi får se. Här står det små koppar och jag kan slå sönder. Vi kan kika hur det går här. Snipor! Inte coolt. Var det en turret också, tror jag. Tyckte jag kände igen det där ljudet, vi får se. Nu har ju fan ingen liv kvar. Springer utan liv. Det ska finnas liv här inne, tror jag. Där, ja, lite liv. Hopp, hej hej på dig! Du! Oj, det var ingen bra hopp. Shit, jag måste... Har vi ingen healer? Jo, vi har en healer. Vart är... Lucio! Kom igen, Lucio! Heala mig för fan! Nej, du! Hörru! Det här går ju inte bra. Vi ska mörda dig! Nej! Där hade vi liv. Och jag kunde blivit healad av det livet. Fan, vad dåligt igår! Jag körde en match innan för att jag ska värma upp lite, men det blir inte någonting. Så, nej men du, Widowmaker. Are you serious, man? Are you effing serious med mig? Sirius, var inte det en satellit typ? Ah, ja, vi ska försöka vårt bästa här i alla fall och köra Super Sniper Deluxe. Jag är så jävla dålig på att snikta med den här skiten. Stop the payload, mother truckers. Headshots vill man ju ha för hela slanten. Vi sätter en... Vi sätter en sån här inne. Där kanske det blir bra. Jag vet inte ifall folk brukar gå där. Där! Åh! Sniper! Gotcha! Kadbu! Du? Kan man skjuta sönder hans sköld fast det blir enkelt? Wow! Hej på dig! Jag tar den där istället som inte har sköld. Eller bastion där uppe ska bara ha. Snälla, åh, nice. Så kör vi en liten ult på den. Vi headshotar den där, fy fan vad nice. Det är så jävla sniperig. Kom då. Stoppa payloaden. Nu ska vi, fan de har ju hunnit fatt här ju. Vart kan man ställa sig nu då? Där kanske. Upp. Annars så kan man försöka komma bakifrån på något sätt. Skulden kanske man kan ta sönder enkelt med buffran förresten. Jag säger buffran för att den låter buff. Oh, hej på dig nu din gamla banan. Oh Jesus. Jesus, my Jesus! Jag hade nästan bakom hörnet. Fan, jag ville ju vara sniper. Jag känner att det gick bra där med sniper. Vad blir jag nu då? Jag brukar inte gilla att köra med Widowmaker. Jag brukar bli sur när folk väljer Widowmaker också. För det brukar alltid gå så jävla dåligt då. Vad har de egentligen? Reinhardt har de. Det kan ju vara så att man får flera, eller alltså samma karaktär i laget. Go to sleep!
ska ta och heala den där grisen här, tror jag, så han får gå in och morsa lite. Fast vi skulle kunna... Sköp! Oh, hej! Anna kan ju inte komma upp sådär liksom högt upp. Yes, boy! Så hon får hålla sig nere och vara som en liten vanlig... Åh, oh, jävlar, jag måste ha healing, för fan. Nice. Jag hade ett liv kvar. Ska ta och hoppa in här. Ska heala lite, kom på. Där behöver heal. Men stå till vägen! Kan hon komma in här, eller har vi ganska säkrat? Men du, alltså, det är så svårt. Ja, jag försöker. Stå stilla! Stå stilla då! Så kan jag heala dig! Nu ska vi bara... Go to sleep! Haha! Okej, ladda om här. Vi ska heala den där. Om du, alltså, du är så smal! Ska vi ta och... Go to sleep snart här då. Vi slipar dig! Jag slipar dig! Haha! Slip din jävla... Jag kan ju inte sitta med den här. Ja, det räcker inget bra. Hopp, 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 Zenyatta! Jävlar vad nära det var att han tog oss allihopa. Han är så jäkla stark, Zenyattis. Ja, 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 absolut. Kom här. Du behöver healing, ja. Jag kan ulta någon. Nej! Åh, oh, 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 det var tur att jag fick lite hjälp där då, då. Det var tur där då. Ska vi väntar ett tag, sen tar vi och ultar. Och vi har ju fan två divas. Där kommer deras lilla diva. Go to sleep! Nej, just man kan inte slipa henne så mycket. Hon är ju robot. Ja, ja, jag höll på! Lugn! Lugn! Ta det lugnt bara! Farbror... Sture här då. Nej, vad fan Sture, vad gör du? Bakom... Fram bakom... Fan också! Fram bakom elementet där han brukar ligga och sova. Kom här och ta över micken, det är inte bra. Nej, men det går bra här med... Med healern. Ja, lugn! Jag ser! Jag ser! Gå inte in för fan! Ifall du har lite liv, gå inte in bland alla. Och du också. Alla behöver healing. Tackar, tackar! Här får du lite healing till! Men gå inte in dit då! I och för sig, nu håller vi ganska bra där. Kja! Bedtime! Oh, Jesus! Jag vill inte ulta först de kommer in här heller. Ta och heala lite. Ja, kör en dubbel heal. Nu kommer deras Steve upp här, tror jag. Yes, där kommer hon. Jävlar, vi måste gömma oss. Fy fan. Nej! Min Anna! Min bästa Anna! Hur det här går? Vad blir jag nu? Blir jag Widowmaker igen, eller? Och jag blev Reaper! Med skat... händerna. Pistolerna. Som sydda på sidan, säger jag nu. Jättekult. Det är ett coolt skin faktiskt. Lite läskigt för det med sådana här kråkor och sånt. Men det ska nog gå bra. Jag är inte så jättebra med heal, med Reaper healer sig. Men det ska nog gå bra. Jag har massa slime på i halsen från min förkylning. Hörde, kom in då! Let's go. Vi har ingen healer nu. Nej. Tre divas har vi! Vi har fan tre jävla divas! Oh, Jesus. Rains from above! Jag dödar 12% på den i alla fall. Alltid något. Du, jag behöver liv. Jag behöver... Här har vi lite liv. Inte bra. Teleporterar upp här! Jahohohoj! Vad fan följer du efter mig, eller? Hilfe! Hjälp mig! Jag är dock en liten odöd yngling! Nej! Zenyatta, han är en av mina favoriter faktiskt. Mest på grund av att hans skott är så jäkla starka. Man tror inte det på den lilla kroppen. Men de där skotten, de skadar så skapligt mycket. Nu blev vi Bastion! De har ju nerfat Bastion lite grann. Så att han har snabbare laddning till den här sekvensen. När man slänger sig där. Så det här ska nog gå bra. Vi sätter oss här. Mepprar. Oh shit, måste jag heala? Jesus. Heala.
Ja, just det, där på högerklick nu, inte E. Ja, men så kommer den till sån där. Ah, Jesus! Jesus, man! Jesus! Sätter oss här. Mörsar. Aja, alltså det här. Det här är ju sjukt! Det är sjukt, vi förlorar! Jäklar! Vet du vad, vi tar en till match. Vi tar en till Mr. Heroes. Jag ska vinna den här skiten. Vi ska se play of the game, är det hur bra det var. Hos Tarkel! Ja, Symmetra är ju är grym alltså. Det är svårt att missa med Symmetra om man är nära. Det är bara hold left mouse button to win. Ja, titta, Cobra healing! Nej, de står ju på. För att det var den enda blåa, så jag antar att de... Nej, de stack allihopa. De stack in och de har röstat på mig! Vilka as! Nu tar vi nästa. Då är vi inne här igen då och alla verkar välja... The Monkey Man! Nej, men inte Harambe. Alltså, det är så jävla gammalt meme. Ni kan fan lägga ner den nu. The! Vad har vi i vårt lag nu då? Inga dubbletter, men vi har en... Oh! Vi har en liten healer i alla fall. Det är bra. Det var länge sedan jag drog en riktig schysst Junkrat game. Så vi får se hur det här går. Oh, jävlar. Alltså, wow. Jag måste ha liv, alltså det här var inte bra. Men kan ni ta punkten så håller jag undan dem här, vet du? Jag fixar det här. Kja! Oj, det var ingen här. Hörde du? Haha! Så jävla ägd! Tropen trollkarl blir så jävla ägd. Nu fick vi den. Ta akta ryggen här. Vi ska se ifall det är någon här nere. Nej. Då kanske är någon här. Vi tar och suttar ner lite bomber här. Så att ifall det kommer upp någon här så är det bara spränger vi skiten i dem. Varje gång jag kör Junkrat förresten så tycker ni att jag ska lägga bomben i fällan. Jag brukar vilja spara bomben faktiskt. Tills jag är nära någon. Eller tills jag har liksom ett bra tillfälle att aktivera den manuellt, vad man säger. Som ett vapen. Den där då. Den där vill man inte ta hand om själv. Som Junkrat. Så här till exempel. Pow! Kan man spränga. Oh, wow. Hold your horses. Nu spränger vi den här skiten. Heja! All right, det går bra. Jag tror vi håller den här punkten rätt bra. Oh shit, det kommer han. Hockeymannen. Wow, det var våran. Åh, tänkte jag. Oh shit, jag blev så rädd. Oh, fy fan. Jag trodde det var en bastion som... Wow. Som... men hör du! Som var ju fiendelaget. Okej, vi lägger en liten fälla där. Nej, nu satte jag mig i någon annans fälla. Jesus, my Jesus! Give me heals! Five play killstreak, hur gick det till? Ska vi spränga någon nu? Nu ska vi fan spränga någon. Spränger vi skiten i dem. Hur gör vi då? Vi kör en liten genväg här. Vi tar och åker rakt över här. Så åker vi bak här. Runt här. Se dem här. Wow! Runt här. Så pow! Nej. Ah, ja. Close enough. Nej. Hihi. Haha. Det är en droppe. Jag springer runt. Nej, man kan inte springa runt där. Jag måste runt här bakom. Kapow! Nej, men du! Hörde! Gå i min fälla då för fan. Nej! Fan, vi har bra healers här alltså. Hörru, gå i min fälla! Yes, vi får break it down här alltså. Easy as pie! Easy peasy lemon squeezy, nu vinner vi fan med fan! Jävlar, där firar vi med ett hopp! Kapow! Där fick ni! Smaka på den nu! Objective secured. Just det, det är fler banor i den här. Ja, men det blir bra. Så, man verkar få behålla sin karaktär ifall man inte dör då, om man går in i nästa match. Så det blir bra. Och sköp! Haha! Jag gillar det, så här jävla minhopp med han, Junkrat. Det tycker han är skitkul. Han är kul att spela med faktiskt. Han är riktigt kul att spela med. Han är fin. Han är riktigt fin. Anyone want some barbecue?
Då drar vi! Peppa för Overwatch, då kör vi! Kom igen nu laget! Nu ska vi vinna Overwatch! Hockey! Okej, han dog rätt lätt. Slänger över den sådär. Pumpa ner granater här, vet du! Pumpa ner! De är fan allihopa där! Pumpa ner granaterna! Akta! Hissa seglet! Akta er! Aktarna, aktarna! Eller vad fan säger man när man ska ut och segla? Hopp! Hopp, hopp, hopp! Hopp, hopp! Hopp, hopp, hopp! Som man säger på cirkus. Skjut den där då! Så, tack! Betty... Jag tyckte det stod Bertil Bear, men... Bear säger man väl ifall det är björn. Bear är ju öl. Nu har vi hjulet! Ställer oss i säkerhet. Kör ett hjul rätt över gatan här faktiskt. Eld i hålet! Nu kommer hjulet! Åker upp här. Kolla läget. Det finns ingen här. Fan också! Vad gör jag för någonting? Okej. Okay. Vilket misslyckat hjul. Jag tänkte leta på honom. Jag ska spara mina hjul. Jag lovar. Hela därför ska jag spara dem till rätt tillfälle. Nu är det någon som är där för fan. 100% död! Hör du Monkey Man igen? Har de två Monkey Man? Jag tror de har två. Nej, en Monkey Man. Hur många... Ja, vi är en av varje också. Det är inga dubbletter nu. Wow, hej! På dig, din gamla skata! Gå in i mitt jävla fan där. Wow! Nu har vi Sombra här också. Vi måste fixa det. Den där tar vi. Där ja! Alltså, Junkrat kan användas lite som en tank för att pusha bak eller liksom för att kunna... Oh, sådär till exempel. Nu kör vi hjulet! Jag tänkte mig inte för, men nu kör vi hjulet! Kapow! Isuras! Fick du allt? Vad tycker du om Overwatch förresten? Skriv gärna i kommentarerna. Jag är nyfiken vad du fortfarande tycker om det här spelet. Jag älskar det. Jag tycker det är ett av de roligaste spelen som någonsin har gjort. Det var ju inte rätt väg. Ja, vi vann! Vi vunnade! Det firar vi med en... Samma dag. Ja, jo. Jag ska kolla nu. Lucky Tai as me. Nej, jag tror inte jag dog heller. Jo, eller? Nej, jag dog inte. Jag var Junkrat hela tiden. Bytte aldrig gubbe. Så det gick bra ändå. Det var... Slog ihjäl. Så typ ingen i vårt lag dog. Verkar som i chatten. Vi tar där. Jag fick liv hela tiden. Tack så mycket, Lucio. Mycket snällt. Ifall ni gillar det här, tumma gärna upp videon. Och kolla in resten av Overwatch-videorna på min kanal. Här på YouTubes. Nu eftermiddag så ska jag planera att släppa en till Overwatch-video. Och jag ska nog klura ut något riktigt roligt vi ska köra där. Får se, det finns ju massa nya game modes som spelarna själv skapar. Så här hide and seek och sånt där. Vi ska leta på något kul sånt tror jag. Så vi ses i eftermiddag. Bye bye!